Fru talman! Peter Hultqvist har frågat mig vilka åtgärder jag avser att vidta för att upprätta ett nytt försvarsindustriellt avtal mellan Sverige och Finland. Sverige och Finland har ett omfattande samarbete på försvarsmaterielområdet, dels multilateralt, exempelvis inom Nato, EU och Nordefco, och dels bilateralt. Som exempel kan ges samarbete kring anskaffning av pansarterrängbil och eldhandvapen och samarbete kring säkerställandet av försörjningssäkerhet av ammunition. Sverige och Finland är överens om att fortsätta främja stärkandet av försvarsindustrin är en viktig del i utvecklingen av försvarsförmågan i våra länder. Detta är även till gagn för våra allierade. Samarbetet på detta område genomförs idag både inom ramen för befintliga bilaterala försvarssamarbetsavtal mellan Sverige och Finland och genom avtal med de nordiska länderna. Regeringen följer och utvecklar efter behov samarbetet tillsammans med Finland för att det ska ge det av länderna gemensamma önskade resultaten. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då går ordet till interpellant Peter Hultqvist, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, försvarsministern, tack för svaret. Jag tror att det går att göra betydligt mycket mer. Jag tror att det avtal som finns från 1995, ett Memorandum of Understanding, det kan förnyas och utvecklas betydligt. De samarbeten som nämns här kring vissa specifika saker som pansarterrängbilar och eldhandvapen, det bygger ju då på upphandling av de här specifika systemen, men det är ju inte riktigt det jag är ute efter. Jag är ute efter att dels upphandling, men kanske gemensam upphandling, kanske gemensamt utvecklingsarbete, kanske gemensam strategi. Och jag tog fasta på det som det stod i samarbetsförklaringen från 16 september då man hade stort möte mellan Sverige och Finland, där man sa då att man ska ha bilateralt samarbete kopplat till försvarsindustrin. Det här var en eller två meningar rätt långt ner i texten. Men min uppfattning är att ska det här bli på riktigt allvar, då måste man göra ett mer genomgripande, grundligt försvarsindustriellt avtal som också förankras i både svensk och finsk försvarsindustri, så att man drar det åt det hållet att vi ska göra mer tillsammans. Samtidigt finns det också en sak som vi skulle kunna åtgärda gemensamt rätt så snabbt. Vi behöver ökade produktionskapaciteter i försvarsindustrin just med inriktning på Ukraina. Det tas initiativ till olika projekt i EU och mellan olika länder. Men Sverige och Finland skulle kunna göra ett stort ammunitionsprojekt tillsammans där vi tittar också på hur skulle vi kunna inrätta större produktionskapaciteter, nya produktionslinjer tillsammans. Om man ska nämna några områden specifikt där vi skulle kunna titta på djupare samarbete, så är det ju förutom ammunition också sensorer och radar. Jag menar, där finns det ju teknik i Sverige exempelvis som skulle i förlängningen också kunna användas av den finska sidan, exempelvis då genom systemet Global Eye. Vi har marin kompetens som skulle kunna också diskuteras. Vi har alltså ett samarbete, Swedish-Finnish Naval Task Force, som har byggts upp till en väldigt bra marin enhet som är gemensam. Inom ramen för det skulle man också kunna titta på vad skulle kunna göras gemensamt, samtidigt som man på finsk sida nu förnyar sin marin med olika investeringar i nya fartyg. Komponenter i vapensystem, olika vapensystem, handeldvapen och fordon har nämnts här som exempel. Men som sagt, jag tycker att vi ska titta på det här bredare. Finns det förutsättningar för gemensamma utvecklingsprojekt är en viktig fråga man skulle kunna ställa sig. För då handlar det ju om att vi bestämmer oss för något område där vi gemensamt väljer att satsa. Finns det långsiktiga prioriteringar som kan göras när det gäller utveckling av gemensamma vapensystem? Så det är sådana här frågor som jag tycker att man skulle kunna lägga grunden för.
Och så skulle man då inom ramen för ett sånt här avtal kontinuerligt kunna samla försvarsindustrin i respektive land och dra åt det här hållet. Jag är övertygad om att det här skulle kunna ge fina resultat om viljan finns och tydligheten finns. Så att jag tycker att det som är gjort, det är väl ingenting att säga om det, men det behöver göras betydligt mycket mer. Alltså steglängden måste tas ut. Tack så mycket. Och då går det till försvarsminister Pål Jonson, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman och tack Peter Hultqvist för interpellationen. Jag ska alldeles strax svara på de frågor som Peter Hultqvist ställer, också kopplat till samarbetet. Jag vill bara för kontextens skull säga att vi har ett starkare samarbete med Finland nu på det försvarspolitiska området än tidigare, just på grund av att vi är omfattade av NATOs gemensamma försvarsplanering men även artikel 5, och det skapar helt nya förutsättningar för oss att också integrera. Det sker naturligtvis på den försvarspolitiska nivån, men det sker också när det kommer till försvarsplanering mellan våra försvarsmyndigheter. Sen har vi också ett omfattande samarbete på det försvarsindustriella området, men låt mig först nämna de sakerna som Peter Hultqvist berör. Dels är det ju anskaffning av nya isstridsfartyg där ju Finland befinner sig lite tidigare i skedet än Sverige, men det vet jag att det finns ett industriellt samarbete där ju Saab redan deltar i utvecklingen av ledningssystem på de finska plattformarna. Det tycker jag är bra. Sedan när det kommer till ett bredare försvarsindustriellt samarbete så vi efterfrågade, jag tycker frågan är relevant, och kan vi stärka samarbetet så ska vi göra det, men det är bara att vi hittar rätt form för det. När vi ställer kontrollfrågan till den svenska branschorganisationen sa de att samarbetet redan flyter bra, att man har ett mycket omfattande samarbete, att man har kontakt på veckobasis. Man kommer också ha precis det som Peter Hultqvist efterfrågade, en stor bilateral försvarskonferens mellan svenska och finska företag här i Stockholm den 5 och 6 februari. Så mycket av det arbete som Peter Hultqvist efterfrågar vill jag ändå säga sker utan ett sånt här avtal, och att samarbetet är djupt och integrerat. Låt mig också, fru talman, säga några ord också kopplat till hur vi jobbar med försörjningssäkerhet, inte bara mellan Sverige och Finland utan hur vi faktiskt också gör det på nordisk grund, och det vet ju Peter Hultqvist naturligtvis om. Men egentligen sen det samarbetsavtal som vi har sedan 2015 så finns det ett omfattande nordiskt samarbete när det kommer till inom ramen för DEFCO när det kommer till försörjningssäkerhet, gemensam upphandling och exportkontroll. Ett uttryck för det är ju det som kallas då för Nordefco++, som är ju att de Nordefco-länderna jobbar nu mycket mer djupare och strategiskt till produktionsförhållandena för produktion av olika typer av ammunition, inte bara artilleriammunition, där man nu då upprättar försörjningssäkerhetsavtal med det strategiska partnerskapsavtal mellan de nordiska länderna. Och här handlar det ju då om att kunna stärka förmågan att producera framförallt artilleriammunition. Det här är ju produktionen av ammunition har vi också identifierat som ett strategiskt materielområde, så det kommer inte konkurrensuthandlas. Syftet med det är ju att vi går ihop de nordiska länderna, att vi lägger långsiktiga beställningar i huvudsak på det norsk-finska företaget Nammo, och därigenom skapar möjlighet för dem att kunna investera i sin produktionsförmåga. På det sättet så kan vi bygga upp en större försörjningssäkerhet på ammunitionsområdet på nordisk grund, samtidigt som vi bättre också kan stötta Ukraina med olika typer av ammunition. Så en hel del av det arbete som Peter Hultqvist efterfrågar sker inte bara på bilateral grund mellan Sverige och Finland på försvarsindustriella samarbetet, utan det sker också på nordisk grund där vi får tillgång till en något större industriell bas än enbart den svenska och den finska. Tack fru talman. Tack så mycket. Det går till interpellant Peter Hultqvist, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, frågan om samarbete mellan Finland och Sverige har varit aktuellt länge. Det där var ju en huvudprioritet under de 8 år som vi från vår sida satt i regeringsställning. Och det handlar ju då om informationsutbyte, det handlar om operativ planering, övningar, samordning av de militära förbanden. Så att vi kunde ju också redan innan inträdet i NATO hantera situationer bortom fred gemensamt. Så att
Så att mycket av grunden för det här lades. Jag menar på att vi på den tiden och nu inte har kommit lika långt när det gäller det försvarsindustriella samarbetet. Den här typen av konferenser som försvarsministern hänvisar till, den är ju bra, men det har förekommit tidigare och det är egentligen inte ett mått på djupet i själva projekten. Det är bra att man har den här träffpunkten. Jag menar på att när det gäller de här avtalen som är om försörjningssäkerhet, om exempelvis ammunition, så måste det kontrolleras. Hur ser egentligen försörjningssäkerheten ut i praktiken? För att skriva ett avtal är en sak, men det praktiska utfallet är en annan sak. Och därför så innebär det inte att bara för att det har skrivits ett avtal så har man nått upp till vad som man kan kalla försörjningssäkerhet. Och såväl Finland som Sverige har skickat mycket ammunition exempelvis till Ukraina, och det har lett till att vi har en del att ta igen i jämförelse med hur det såg ut tidigare. Så att jag ser inte det här säkerställandet av försörjningssäkerhet som någonting som med självklarhet är uppfyllt bara för att vi har signerat avtal. Alltså det jag egentligen var ute efter, det är att titta vad är det för typ av långsiktiga utvecklingsprojekt Sverige och Finland som nationer skulle kunna ta fram gemensamt och involvera försvarsindustrin i. Det menar jag på att det perspektivet är inte tillräckligt diskuterat, och där är vi inte än. Jag delar att det finns många samband mellan svenska företag och finska företag, men det finns inte den här kappan som ger sig en huvudinriktning och som knyter ihop alltihop det här ordentligt. När man ställer en fråga hur läget egentligen är kan man få så många olika typer av svar beroende på hur det är man vill ha det. Så därför krävs det nog en betydligt djupare diskussion med branschen innan man med tvärsäkerhet kan säga att allt som nu gjorts är tillräckligt. Så jag delar inte uppfattningen om att allt jag säger här i stort sett är tillfredsställt, utan jag menar på att det bör nog vara så att ska man mena allvar med avtalet som man tog den 16 september 2024, där bilateralt samarbete kopplat till försvarsindustrin nämns, så bör ambitionen vara betydligt högre och större än idag. Och jag kan inte se vad som skulle vara problemet med att mellan en svensk regering och en finsk regering jobba igenom en ordentlig uppfattning och strategi för hur vi skulle vilja se försvarsindustrisamarbetet mellan våra länder, hur det skulle utvecklas och hur man då skulle också koppla försvarsindustrin till detta. Finns det egentligen något problem i det att göra en sån här, den typen av avtal och den typen av plattform för kommande utvecklingsarbete? Självklart är det så att det skulle ge en betydligt större tyngd ifrån regeringsnivån i förhållande till industrin också, med en viljeinriktning som skulle vara klar och tydlig. Och det tycker jag är logiskt också utifrån att Finland är ju, oavsett hur vi har med NATO-medlemskap och annat, så är det sedan lång tid tillbaka och är även idag vår närmaste försvarspolitiska partner. Vi jobbar väldigt mycket tillsammans med Finland. Vi har till och med folk i båda ländernas staber representerade. Tack så mycket. Och då går ordet till försvarsminister Pål Jonson, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman. Det centrala är ju då kappan, och frågeställningen som jag då vill skicka tillbaka till Peter Hultqvist är ifall kappan ska vara ett svensk-finskt försvarsindustriellt samarbete och avtal, eller om vi ska jobba på nordisk grund när det kommer också till försörjningssäkerhet och försvarsindustrisamarbete. Flera av de samarbeten som vi har vilar på nordisk grund, inte minst då när det kommer till försörjningssäkerhet på ammunitionssidan, som ju då innefattar både ett svenskt till del, men framförallt ett finskt och ett norskt företag i form av Nammo. Jag menar på att man kanske istället för att ha ett svensk-finskt försvarssamarbetsavtal kopplat till försvarsindustrifrågor ska bredda detta och jobba på nordisk grund. Tittar man på de branschföreningar som finns på
så jobbar de i huvudsak ändå på avtalsmässigt också på nordisk grund när det kommer till att skriva sina samarbetsavtal. Så att det är bra med det svensk-finska försvarsindustrisamarbetet, men jag tror också att man kan överväga och ha en bredare ansats och tänka Norden snarare än bara Sverige-Finland i det här avseendet. Bara för att förtydliga ändå att samarbetet som är konkret som ska generera utav detta, det är ju konkreta projekt. Och jag delar Peter Hultqvists uppfattning att jag tycker att det finns utvecklingspotential kring gemensamma utvecklingsprojekt, för det har vi faktiskt inte så många i det svensk-finska försvarssamarbetet, och det är jag väldigt villig att titta över ifall vi kan hitta detta. Det är ju också någonting som staten lättare kan styra genom allokering. I Sverige har vi ju en privatägd industri som vi kan påverka men inte styra, men ett gemensamt utvecklingsprojekt eller två på försvarsmaterielområdet skulle vara av nytta, tror jag, för att stärka samarbetet mellan industrierna. Sen är det ju då att vi har 5 eller 6 större materielärenden nu som är uttryck för att vi har ett bra försvarsindustrisamarbete mellan Sverige och Finland. Det vet Peter Hultqvist om, men vi befinner oss ju just nu i anskaffning kopplat till pansarterrängbilar, till torpeder, pansarvärnsvapen, pansarvärnsrobotar, stridsuniform, och så sent som förra veckan så undertecknade ju FMV och finska industrin leverans om ett stort antal automatkarbiner. Och det är ju här som är uttrycket för att det finns ett bra och effektivt samarbete mellan Sverige och Finland på det försvarsindustriella området. Helt uppenbart också naturligtvis kring den plattformen CV90 där ju både Sverige och Finland tillsammans med flera av de andra nordiska länderna opererar. Så jag tycker att vi har ett bra samarbete. Det genererar operativ förmåga och det genererar ett antal materielprojekt, och intensiteten i materielutbytet är större än vad det har varit på mycket länge. Det är också, som jag sa tidigare, en intensiv dialog mellan försvarsindustrierna i Sverige och Finland, så samarbetet uppfattar jag som intensivt, nära och starkare än på mycket, mycket länge. Tack, fru talman. Tack så mycket. Det går till försvarsminister Pål Jonson, moderat... Nej, precis. Det blev det fel. Då går ordet till interpellant Peter Hultqvist, Socialdemokraterna, för ett slutavförande. Varsågod. Fru talman, jag tyckte att Pål Jonson i sitt slut här kom in på det som jag egentligen är ute efter. Alltså utvecklingsprojekt där staten står bakom, att försöka definiera några sådana. För det leder till ett gemensamt ansvarstagande som i förlängningen också breddar hela synsättet på det här. Och jag väljer att ta fasta på det som en positiv sak i det svar som Pål Jonson gav till mig nu här. Och jag hoppas att det skulle kunna utgöra någon form av plattform för också den typen av MoU, då, en förnyelse av MoU från 1995 som är lite väl gammalt för att kunna passa ihop med dagens förhållanden. Så att jag vill uppmuntra en start på det arbetet. Jag skulle vara förvånad om man i Finland inte skulle vara intresserad av detta. När det gäller då det här med svensk-finskt alternativt nordiskt samarbete, jag menar på att det här finns det ingen motsättning i. Det ena utesluter inte det andra, och det kan också vara så att ett fördjupat svensk-finskt samarbete med vissa utvecklingsprojekt faktiskt kan ha positiv inverkan också i det nordiska perspektivet. Så att jag tror inte man ska låsa in sig i att det är det ena eller det andra, utan här handlar det om att kunna spela över hela paletten, men att man skapar kärnbitar som gör att Sverige och Finland exempelvis kan bidra på ett positivt sätt till Norden tillsammans. Jag tycker att det finns många bra saker i den diskussion som vi här har fört. Men informationsutbytet, den operativa planeringen, övningarna, samordningen av de militära förbanden, där har vi kommit betydligt längre än när det gäller det försvarsindustriella. Och nu handlar det om att gå vidare i utvecklingsprojekt. Det tror jag skulle kunna vara väldigt positivt. Tack. Tack så mycket. Det går till försvarsminister Pål Jonson, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Då tror jag att vi är eniga om att vi välkomnar utvecklingsprojekt som vi identifierar med utgångspunkt på våra berörda försvarsmakters operativa behov. Och därefter så kan man titta också på försvarsindustriella samarbetsavtal. Jag tror man ska börja i den ändan.
kopplat också till att ett avtal i sig själv löser ju inte speciellt mycket saker, utan det är ju innehållet i avtalen och vad det genererar för aktiviteter som är helt centralt. Jag vill bara säga det, kopplat till Nordefco-samarbetet på ammunitionsområdet så är det ett väldigt seriöst intentionsdjup på det. Man tittar ju hur ser försörjningssäkerheten ut egentligen på nordisk grund, kopplat från allt från tändhattar, krut, tortyr, TNT med mera. Så att det är ett omfattande arbete som behövs göras för att se att vi kan ha försörjningssäkerhet i fred, men att vi också kan ha det i kris eller krig. Det enda jag bara ville avsluta med, fru talman, var också att det finns också ett omfattande samarbete mellan Sverige och Finland också på nordisk grund. Det är ett antal PESCO-projekt som Sverige och Finland samverkar kring. Sverige och Finland har också under finsk ledning ansökt om stöd för genomförandet av gemensam upphandling av pansarterrängbil inom ramen för EU-instrumentet EDIRPA. Vad det innebär är ju då att det kan finnas EU-medel som vi kan få när Sverige och Finland gemensamt går in och upphandlar pansarterrängbil för att dra ner de administrativa kostnaderna. Jag tycker det är ett uttryck också för det mycket starka svensk-finska försvarssamarbetet som vi har nu i dessa dagar, och som jag vill också säga att Peter Hultqvist under sin tid som försvarsminister också la en viktig grund till. Tack, fru talman. Tack så mycket, och därmed är debatten med anledning av interpellation 122 av Peter Hultqvist, Socialdemokraterna, om försvarsindustriellt avtal Sverige-Finland avslutad.